Vad roligt. Du är hallå. Du hörs. Jajamän. Ja, känns bra. Hela vägen bak där till kollegorna på Stockholms universitet. Det är viktigt att säga det också, för att jag vet att tidigare så ibland kan Stockholms Resilience Center uppträda med eget namn, och det gör vi aldrig numera. Med mig som kommunikationschef kommer vi alltid nämna Stockholms universitet. Så ni vet ni det. Ett löfte från mig. Glöm aldrig det. Nej. Det är bra, för det är viktigt att vara tydlig i sin kommunikation. Kommer också väldigt mycket med göteborgska idag, eftersom du pratar göteborgska, så kommer jag lägga på det lite extra. Härligt, det är så skönt. Men du, jag tänkte så här, Markus, kommer du berätta mer vad, för de som möjligtvis inte vet vad Stockholms Resilience Center vid Stockholms universitet är? Ja, men det kan vi absolut göra. Det är ett tvärvetenskapligt forskningscentrum som samlar både biologer och ekologer som man naturligtvis kopplar till klimat och miljö, men också med ekonomer och agronomer som samverkar för att just hitta olika lösningar och studera hållbarhetsutmaningar. Allt ifrån mat till ekonomi till haven. Ja, för all del hur människan interagerar med allt det som kallas biosfären. Det som är levande liksom lagret runt om på planeten. Och hur det påverkar det som är där uppe i atmosfären. Det är det vi gör. Och vi samverkar också med många aktörer runt om i samhället och i hela världen faktiskt. Just nu har vi en kurs för alla Sveriges fackliga ordföranden. I ett annat klassrum så sitter vd för stora svenska företag som håller på att lära sig om resiliens och hållbarhetsforskning. Fantastiskt. Jag vet att du har också en lång bakgrund i miljörörelse och annat och otroligt engagerad själv på flera plan. Ja, det kan man väl säga. De sista 10 åren har jag jobbat som olika former av kommunikationschef eller kommunikatör för Viskogen och WeEffect, bland annat som är utsänd i Asien, satt posterad i Vietnam ett antal år, men också jobbat i stort sett över hela världen med de här frågorna. Men min bakgrund är faktiskt inom journalistik och inom PR, så jag har också jobbat som uppdragsgivare, ska jag säga, transparensens namn för Vattenfall och MySpace, om någon minns det. Jag kom faktiskt in och rådgav MySpace precis samma höst som Facebook lanserades i Sverige. Fan, det var en utmaning, kan jag säga. Life, det men det kan vi prata om en annan gång. Ja. Ja, det är bra. Second Life försvann också, men vi tar Third Life. Ja. Varsågod. Underbart. Stort tack. Tack för det, Anna. Och roligt att få höra från dig, Henrik. Jag skulle bara vilja börja med att säga så här. Jag är sjukt ödmjuk för 2 saker. Dels att jag inte är forskare, men också att jag är precis ny i den här branschen. Så jag började för liksom 8 månader sedan. Så att jag är liksom double imposter på något sätt. Så ni får liksom acceptera det, att jag är någon sorts nykomling i det här. Och jag vet också, bara sen jag satt ihop de här slidesen som ni kommer få se nu i torsdag, så har det hunnit hända oerhört mycket saker inom AI och inom kommunikation. Glitchar det lite nu? Nej? Bra. Jag tog med mig den här tidningen idag bara som ett exempel på det också. Jag tror att bara sen jag, och det är kanske inte bara jag som läser tidningen längre fysiskt, sen jag gjorde den här slidesen, det har kommit 3 olika artiklar bara i Dagens Nyheter som handlar om det här området. Så det är någonting som jag tycker är viktigt att komma ihåg. Jag kommer, som Anna sa, beröra desinformation och AI i klimatkommunikation. Vi har släppt en studie om det här, och det gjorde vi under Nobel Prize Summit i Washington tidigare i år. Men för att inte bara ska bli liksom doom and gloom och undergångsbudskap här, så vill jag också ta med mig några lärdomar från just det mötet där andra forskare och vi samtalade mycket om hur kan man med de här insikterna då faktiskt gå vidare. Så det kommer jag ta upp. Den här halvbra selfien här är då på Albert Einstein som står staty utanför amerikanska vetenskapsakademin i Washington. Och hela mötet här, Nobel Prize Summit, öppnades med att man la fast, precis som du också sagt här tidigare, Anna, att misinformation håller på att urholka förtroendet för vetenskapen och ser ut att bli en av de största hoten mot våra samhällen idag. Så vi vet ju att om det som inte vi ser i våra sociala medier, i alla nyhetsförmedlingar, inte är sant, så påverkar det naturligtvis hur vi agerar. Så att det är någonting som är oerhört viktigt. Och i en klimatkris jämte andra kriser i världen, har vi då inte korrekt information, så riskerar vi att heller inte få korrekta åtgärder. Det är en av de viktigaste lärdomarna vi måste dra från det. Den här studien som jag tipsar er om att gå in på vår hemsida och läsa detalj berör ett stor del olika områden och samla forskning från de senaste 5 åren som handlar just om AI och misinformation i klimatkommunikationen. Den är gjord av min kollega Victor Gallas, Hanna Metzler från Wiens universitet och med samarbete från en rad andra forskare och också med Karolinska institutet som jag tror jag representerar här idag. Så gå gärna in om ni vill veta detalj om den där.
Och för att förstå hela problematiken så tror jag ni är bekanta med att det finns ett stort antal olika verktyg ute i de sociala medierna inte minst som gör att det innehåll som vi vill ha blir vi matade med. Och det här hjälps nu till av olika former av Twitterbottar eller X-bottar om du får kalla dem så, som också används av olika agenter eller intressen för att sprida felaktig eller falsk information. Vi vet också att oljeföretag anlitar influencers för att sprida information som är dem mera gynna dem. Och vi har också exempel på såna här organisationer. Texas Women for Natural Gas, som alltså är en organisation i Texas med kvinnor som står upp för och försvarar naturgasen. Och han blev intervjuad här och säger så här, vi kvinnor, liksom, det är vi som får det här samhället att fungera och vi vill verkligen att naturgasen ska ses som en viktig del av den ekonomiska utvecklingen i Texas, i hela USA, i världen. Och det vore hemskt att fördröja utvecklingen av naturgasen. Problemet med den här videon som spreds jättemycket över hela världen, det är att den helt falsk. Den här organisationen finns inte ens. Det finns ingenting som heter Texas Women for Natural Gas. Däremot finns det en oljelobbygrupp i Texas som tyckte att det var en bra idé att skylta med dem på det här sättet. Så den här formen av klimatmissinformation är ju någonting som vi vet är ett stort problem idag. Risken när vi då parar det med AI och generativ AI är ju att det kommer att spridas väldigt mycket snabbare, den här formen av klimatmissinformation. Det kommer bli mycket mer tillgängligt. Vi kommer se mycket mer av den här formen av missinformation. Vi vet också att det blir mycket mer sofistikerat. Att de här generativa AI-modellerna kommer helt enkelt att göra att det blir svårare att veta vad som är missinformation eller desinformation och riktig kunskap. Och vi vet också att de blir duktigare på att bli övertygande. Jag vet inte om den här ChatGPT 4 eller 5, som om man då ser till att den också jobbar med felaktiga intressen för att sprida falsk klimatinformation, så kan den göra det på ett väldigt övertygande sätt. Så vi riskerar, som Victor Galas sa, att vi får en starkt förändrad sätt som klimat- och hållbarhetsfrågor informeras kring. Och där risken är väldigt stor att vi inte har en fakta- eller kunskapsbaserad dialog överhuvudtaget. Victor med Jutta Haider skrev tillsammans en debattartikel här tidigare i år också som sammanfattade just det här problemet. Och de uttryckte det ungefär så här då, att AI kan skapa en flodvåg av klimatförnekelse. Och de tycker ju att vi i Sverige och andra länder ska se klimatdesinformation som en säkerhetsrisk. För att det kan helt enkelt påverka vilka åtgärder vi tar för att göra olika omställningar. Och fördröjer vi den så, och vi inte gör de åtgärder som behövs, till exempel klimatanpassning, så får det stora säkerhetsrisker. De vill också att vi ska samarbeta mer över sektorerna och att det behövs en nationell plattform för att upptäcka och hantera klimatdesinformation. Och det är ingenting som vi står beredda med idag. Man menar att svenska myndigheter har överhuvudtaget ingen större koll på det just nu. Under det här klimat... det var ett toppmöte om vetenskap, Nobel Prize Summit, så arrangerade vi en workshop för att släppa den här rapporten, och det gjorde vi tillsammans med en annan organisation som håller på med hälsodesinformation, och de har gjort det under covid. Och där drog vi väldigt mycket på likheter mellan hur det har varit vilseledande information under covid i klimatkommunikationen. Och en slutsats av det var också just vikten av att samverka mellan aktörer. Vi kan inte bara inom miljö och klimat tro att vi ska lösa den desinformationen, utan det måste man göra tvärvetenskapligt och tvärsektoriellt. Men vi måste också komma ihåg andra faktorer, och det här jag lite grann kommer in på lösningsdelar också. Vi måste komma ihåg människors identitet. Vi måste vara bättre på att inkludera i kommunikationen människor. Och vi måste komma ihåg att människor har känslor. Och jag har några exempel på det snart. Det var en av föreläsarna där på Nobel Prize Summit, Nat Kendall. Och han sa att vi, jag säger vi, inom vetenskapskommunikationen har en tendens till att bara säga vetenskapen säger. Och att de som lyssnar på oss då ska bara acceptera att så ligger det till. Så fungerar dessvärre inte den mänskliga hjärnan. Vi vill inte ha oss, utan då snarare har vi en tendens till att stänga av. Vi vet också att vi har en tendens till att kanske prata istället för med människor, så pratar vi till människor. Och vi behöver helt enkelt bli bättre på att kommunicera. Och vi behöver förstå att den lokala kontexten för någon, till exempel en hållbarhetsomställning, varför den sker och hur den kan ske på ett respektfullt och värdigt sätt.
Och han menar på att det kanske inte är så många klimatförnekare egentligen som statistiken visar där ute. Det kanske är så att väldigt många har en stark identitet i olika former av ekonomier som av olika anledningar inte är omställda än. Men så att det handlar mer om tillhörighet och identitet snarare än just vad man tror på. Och det tror jag är väldigt viktigt också att komma ihåg när vi pratar om de här olika formerna av verktyg och klimatkommunikation och i ett starkt polariserat samtal. Och jag tror också att vi som kommunikatörer måste bli bättre på att kommunicera. Vi kanske behöver ibland skippa det mest tekniska lingot. Vi behöver se till att människor verkligen förstår vad vi säger. Och då var det en av, jag vet inte om det var han, Nat Kendall, eller någon annan som sa under konferensen att testa och gör farmorstestet. Eller kalla det föräldratestet eller syskontestet. Någon som inte är inom din bransch. Förstår de det du säger? Och är de också beredda att sen när de väl har förstått det gå till sin kompis och säga: du, jag hörde något så himla spännande idag. Det var Henrik. Han berättade om det här med AI och makt. Kan vi komma så långt med kommunikationen? Klarar vi av farmors eller pappa eller vad vi nu kallar det testet? Så här brukar vi uttrycka oss på Stockholm Resilience Center. Create resilience for biosphere stewardship in the Anthropocene! Det fattar ju ni, eller hur? Ja, det ska vi göra. Och det säger ju även sådana här FN-personer. Ja, så bra! Men det finns ett annat gäng som kanske inte nödvändigtvis känner det. Det här gänget till exempel. Det här är min mamma och pappa, brorsa och svägerska. De förstår överhuvudtaget inte det. Och det tror jag också är väldigt viktigt för oss att tänka på. Beroende på vem vi kommunicerar med så måste vi ha ett språk som är inkluderande. För annars så kommer vi bara stöta iväg oss och vi kommer bara spä på polariseringarna. Vi vet också att känslor styr väldigt mycket av vårt beteende. På nätet kan det mest aggressiva känslomässiga beteendet vara det som får mest uppmärksamhet av algoritmerna. På samma sätt kan det också vara det goda, positiva beteendet. Och det finns det mycket studier på. Jag kommer inte gå in i detalj på alla de här 4 stycken olika forskningsrapporterna. Men vi vet att med känslor så finns det också möjlighet att styra till en grön omställning som är positiv. Och det tycker jag också var någonting som jag tar med mig från den här Nobel Prize Summit. Och jag vill också visa ett exempel på det som inte har någonting som helst med det här att göra. Minns ni de här pojkarna som blev instängda i en grotta i Kambodja? Alla nickar nästan, va? Thailand var det, förlåt. Jag var nog i Kambodja då, kanske därför, förlåt. Vilseledande. Usch, falsk information. Papporna stod här utanför och väntade och bad. Man fick se nyhetsbilderna dag 2, dag 3. De bar in syrgastuber. Till slut så kom det en bild av de här grabbarna. Och hela världen bara stod still. Jag kommer ihåg att jag bara rös när jag följde det här. Jag har själv 2 små grabbar, 10 och 13 år gamla. Det kunde varit de som fastnade i den här grottan i Thailand. Och till slut så kom de ut och mammorna kramade om dem och hela världen kunde omfamnas i det här ögonblicket. Det här är ju inte viktigt för världen. Det här kommer inte påverka hur vi hanterar klimatkrisen eller andra stora utmaningar i världen. Ändå grep det tag halva mänskligheten. Vad beror det på? Jo, det är relaterbart. Det är någonting som vi som människor, jag som pappa, ni som föräldrar eller andra kan känna en relation till. Och det tror jag också när det kommer till vetenskapskommunikationen. I alla fall inom klimat och hållbarhet. Jag kan inte alla andra discipliner. Det är någonting vi måste tänka på också. Hur skulle vi kunna översätta det där så att människor kan ta det vetenskapliga och göra det till någonting som känns här inne? Avslutningsvis, på den här konferensen så var det, jag tycker han var så underbar, Martin Chalfie, han är så här, kemipristagare 2008. Och alla viktiga saker hade sagts i 3 dagar, sådana här stora rum som vi sitter i, fast det var tusentals människor. Och liksom det var studierna där, och så sa bara Martin så här: yeah, but you know, så amerikaner, så sköna. Yeah, but you know, that's all important, but sometimes you just gotta laugh. Och det han tog fasta på just den här mänskliga kontakten. Den här känslan av att någonting griper tag. Och att det måste få vara lite roligt. Och det tror jag också är någonting som vi kan ta till oss mer av. Hur kan vi göra vetenskapen roligare så att den griper tag i våra målgrupper? Med det sagt så är jag tillsammans med kollegorna vid Stockholm Resilience Center i stor färd med att uppdatera vår kommunikationsstrategi. Ni har säkert massor med smarta exempel på hur man gör det. Kontakta mig. Jag vill gärna veta mer. Och jag tror att vi kan samverka väldigt mycket mer för att ta oss an AI-problematiken och missinformation tillsammans. Och vi kanske blir bättre och roligare kommunikatörer på kuppen. Tack så mycket. Tack, Marcus.